Så där. Jag ska rita grafen till funktionen 4x2-6x++ till 2 minus 6x plus 5 och förklara varför ekvationen 4 x minus 6 x plus 5 lika med 2 saknar reell lösning. Och Det jag gör då det är att jag först ritar den här kurvan till funktionen och sen så ritar jag en rät linje som är 2 och så går vi in på B Window och ser att jag har mitt standardfönster. Och så väljer jag Draw. Här. Och så ser jag det att den här röda linjen det är y det är lika med 2. Och den här blå det är min kurva. Och det jag ser det är att den här minimipunkten här den befinner sig ovanför linjen y lika med 2. Alltså det saknas en skärning mellan den här kurvan och den linjen. Och Alltså så saknar funktionen lösning. Den här funktionen har ett minsta värde som är större än 2. Så jag kan skriva så här då. Funktionen har en minimipunkt. som har ett y-värde som är större än två. Sådär. Det gör att eh, ekvationen inte går att lösa utan saknar reell lösning. Sådär. Det minsta värdet är större än två. Helt enkelt.